för ett år sedan var jag besökte Sara och Robin och de beskrev sitt fantastiska projekt som de skulle dra igång. Nu är det dags för examen. Jag ska in och kolla vad de har gjort egentligen. För ett år sedan satt vi här och drack kaffe och käkade kanelbullar och då berättade ni om er vision ni hade. Hur långt har ni kommit? Nej, men det går bra faktiskt. Alltså, vi är inte framme hela vägen, men det här huset har verkligen blivit superduper bra och det är verkligen av återvunna material så långt som möjligt. Och det nya huset är extremt energisnålt, så det är kul. Ja, den nya delen vi har byggt ut, det kvalar in som passivhus. Så det är vi nöjda med. Ja, det är riktigt bra. Ni kallar ju hela det här projektet för det hållbara huset. Vad har det inneburit? Vad har ni gjort för något? Nej, men dels har vi ju liksom försökt att ta alla material så nära som möjligt så det ska bli korta transporter och verkligen tänka igenom vad materialen består av. Så det är ju väldigt naturliga ämnen i liksom alla de här husen. Det är trä, det är bränd lera och... Golven kommer ju bara en timme härifrån. Golven, exakt, kommer från Offerdal här i Jämtland. Sen har vi ju även solceller. Exakt. Som ger el, som är en laddstolpe. Som ger el. Nej, det kommer ladda i alla, som vi kan ladda bil och andra grejer på. Liksom. Så nej, men vi försöker ju att tänka liksom långsiktigt. Ni driver ett projekt som är fantastiskt här, mot ett hållbart levande. Har ni ändrat vanorna också, inte bara hustankarna? Jo, men absolut. Alltså, vissa grejer har gått lättare än andra. Typ sopsortera var lite kämpigare, men att byta leksaker till el, det har ju gått ändå väldigt lätt. Och... Ja, det är mycket lättare. Absolut. Så är det ju. Det är kul. Ja. Är det här exempel på era leksaker? Ja, exakt. Det här var ju också för att vi cyklar mycket upp för det här i året. Och då kanske det blev lite jämnare när en av oss hade el. Det var då Robin hade el lite jämnare. Ja, exakt. Exakt. Ni bor ju rätt långt norrut och en vanlig fråga jag får, hur fungerar solceller på vintern? Har ni märkt av någonting där? Nej, men alltså snön har ju åkt av. Så när man också vi har varit proppfullt med snö så är det ju som taket som... Där solcellerna ligger just, det har ju varit snöfritt. Mm. Ja, det har glidit av väldigt lätt faktiskt. Så det funkar jättebra. Ja. Vad tycker du om solcellerna? Alltså de är så snygga. Så jag är jättenöjd. Men man ser dem ju inte ens. Så det är ju, alltså... Ja, men de är ju, det smälter ju in super. Jag tycker till och med att taket blir snyggare för att det skiner lite. Ja. Nej, men vi kommer ju faktiskt utöka vår solcellsanläggning nu med nästan lika många paneler som vi har på vårt gamla tak här. Ska sätta på det nya huset då? Ja, precis. Så kanske vi kan få 50% mer i alla fall än vad vi har idag. Ja, men exakt. Målet är ju att vi ska ändå kunna försörja oss. Så vi får väl liksom klura vidare. Men det här är ju det lättaste, bästa första steget att göra. Bygga lite fler tak. Nu är vi ju husets hjärta. För jag som en energisjäl tycker det här är den bästa platsen i huset. Kan inte berätta lite grann, vad är det som händer här inne? Här händer mycket grejer. Här gör vi om våra solceller till el som vi kan använda. Vi får värme från berget eller jorden som vi har bara här utanför. Har ni märkt någonting om hur energianvändningen har förändrats när ni satt in bergvärmepumpen och solcellen? Ja, alltså herregud, bergvärmepumpen gjorde ju jättestor skillnad. Ja, vi har väl gått från 20 000 kWh på värme och el till kanske 10 på ett år, 12 kanske. Det är häftigt. Ja, men mindre blir det ju faktiskt. Ja, vi får väl se när vi har haft den i ett år. Ja, men det är ju, nu på ett halvår är det ungefär 3000 någonting. Fyra snart. Ja. Och så med hjälp av solenen, om du bakar bullar idag, kanelbullar, ja, så skulle du få det gjort på solen. Ja, hur bra inte det? Ja, precis. Har ni något nöjeskonto där ni slösar lite extra mycket då? Vi har en bubbelpool som är 40 grader året runt. Den drar ju, ja, det är ju mycket kanske, el. Det är ju... kvällens bästa höjdpunkt varje dag. Men jag har ju hört att man kan göra något smart med det, eller hur? Precis, eftersom ni har nu skaffat den här värmepumpen som tar då energi från marken då, så kan ni använda också värmepumpen för att värma poolen. Ja, det är sjukt smart. Ni har ju kommit långt i det projektet och säkert lärt er en hel del. Om ni skulle börja om, skulle ni ha gjort någonting annorlunda? Ja, så här ett och ett halvt år senare så hade man ju lärt sig att det är betydligt enklare att bygga ett nytt hus från grunden än vad det är att renovera ett 200 år gammalt hus. Det är väl det största vi har lärt oss. Jo, absolut. Det tar ju tid. Men vi har också ändå kunnat behålla liksom timmer som är 200 år gammalt och det känns ju också bra. Ja, absolut. Men ekonomiskt så hade det varit bättre. Mm.
Du kan få väldigt lång utläggning om det här annars. Det har varit underbart att följa er i det här projektet. Ni har gjort ett fantastiskt jobb och som klimatcoach så blir man bara glad av att vara med om något sånt här. Och vi vill tacka så mycket för all inspiration. Det har varit jättekul att få jobba med er. Ja, och få lära oss massor. Ja, men jag har lärt oss jättemycket av dig och Vattenfall. Och jag tror att vi aldrig hade liksom, vi hade aldrig kommit så här långt utan att ha någon som liksom kan guida oss i alla svåra beslut. Vad gulliga ni är. Tack så mycket. Tack.